redo på scenen. Hej! Hej! Vem är du? Jag heter Jocke Assarsson. Ska vi raka oss lite? Fixa till frisyren. Jag tänker på en gammaldags hämtfrisyr som gubbarna har när man hämtar hår från där man har hår. Och så lägger man ner det över resten av huvudet för att det ska se ut som att man inte är flintskallig. Vad ska du göra för någonting? Jag förstår inte. Jag ska göra lite magitricks och en slags jonglering kan man säga. Det är ju en slags förvandling till att presentera mitt alter ego som heter Jecko. Som är en ganska fredlig och sprallig figur. Okej! Ja, jag heter alltså Jecko, men alla mina vänner kallar mig för Harry Potter. Jag ska börja med ett litet jongleringstryck med tallrikar. Är ni med? Fånga! Ja, ett litet magitrick kanske. Det är en wedding ring och en engagement ring. Och tillsammans så gör de the suffering. Nej, vem fan bryr sig? Hjärtattack! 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 Ja, det är en busig liten vovve den där. Han är en busig vovve. Det kan jag säga. Nej, sluta, sluta. Oh, ja, det var mycket bättre. Aj, jag har ont i magen så mycket. Bert älskar det här. Åh, vad Bert älskar det här. Och här är ett magitryck. En vinflaska, en påse. Jag stoppar ner vinflaskan i påsen. Och den är borta. Ja, och nu kommer den tillbaks. Den är borta igen. Ni tror inte på mig. Kolla! Vart är flaskan? Okej. Aha! Nu tycker ni om den. Okej, men om ni tycker om den så gör jag den igen. Finaltrycket! Kolla in mitt finaltryck! Jag har tränat länge! Kolla in den här! Nu kommer jag! Va? Ja, så här tänkte jag göra det från början, så fort du kom in. Tänkte jag att det kommer en sån här tråkig jävel med en stor trollerilåda. Men det här var det mest roliga jag sett på länge. Petskratta sang grova. Jag måste gå tillbaka till Bröderna Djup faktiskt, första gången. Ja! Det var bra. Jag röstar ja. Ja! Ja! Tre ja! Tack så mycket! Publik!